TV-program, bibelstudier, frågor och svar från icke-troende. YouTube-kanaler baserade på många heta ämnen. Ungdomsfrågor, onlinekurser. De flesta av mina böcker. Översättningar av många böcker. Kommentarer av olika bibelböcker. Och för att komma åt denna stora skatt besök www.newlifeinstitute.org. Och jag hoppas att det är inte sista. Gud ska ha en andra chans. Om inte har, den vi hoppas att vi ska ha där. Vi skulle bli tillsammans. Jag heter Navid Malik, kommer från Arboga. Jobbar med OM. Och ni är min stödjer. Du hjälper vad jag gör för Guds rike. Så för att jag är här är tacksam ni för du gör för Guds rike. Jag ska bekänna att min språk är inte perfekt. Men helige Ande ska hjälpa mig och han ska hjälpa ni att förstå vad han har hans hjärta. Också jag ska säga att mitt ämne idag är ni är mina vittnen. Ni är mina vittnen. Och jag ska läsa en vers från Apostlagärningarna, kapitel 1. Och vad vers kan bli? 8. Har skrivit. Men när den helige Ande kommer över er ska ni få kraft och bli mina vittnen i Jerusalem, i hela Judeen och Samarien och ända till jorden yttersta gräns. Jag sa att mitt ämne är ni är min vittnen. Efter Jesus uppståndelse så var Jesus livet här på jorden för 40 dagar. Efter 40 dagar, innan Jesus steg upp till himlen, han sa till sin lärjungarna att gå inte ut utan helige Ande. Jag går till himlen och sen jag ska skicka en andra hjälper. Jag var bara en kort tid här i jorden. Men när helige Ande annat hjälper ska komma, han skulle bli med det och i det för hur länge? För evighet och evighet. Och han sa att när helige Ande ska komma, du ska få kraft. Här ord kraft betyder inte att ni skulle bli kroppsbyggare. Nej. Inte det betyder. Och du förstår. Det betyder när han sa att du skulle bli, du ska få kraft. Det betyder är du skulle bli för frimodig. Du skulle bli frimodig att dela evangeliet med andra människor. Och sen han sa, när du ska få kraft efter det, du skulle bli präst. Nej. Här är
Du skulle bli mina vittnen. När jag säger att du skulle bli min vittnen, vad det betyder är. Jag tänker om att det betyder är. En vittnen är en person som sett med hans eller hennes ögonen som sak händer. Eller som sak han hör eller hon hört. Eller hon eller han har erfarenhet i deras liv. Ni skulle bli mina vittnen att vad jag gjorde. Du måste gå och berätta till andra människor vad jag lärde till det och vad jag gjorde här. Du ska gå och berätta till andra människor. Och när jag läser i Bibeln, i Nya Testamenten, där är många referenser var apostlar går ut och delar evangeliet med frimodig, och de var vittnen av Jesus Kristus. I Apostlagärningarna kapitel 4, vers 19 och 20 är: Men Petrus och Johannes svarade dem: bedöm själva om det är rätt inför Gud att lyda er och inte Gud. Vi för vår del kan inte hålla tyst, men vad vi har sett och hört. Och i första Johannes brevet kapitel 1 och vers 3: det vi har sett och hört förkunnar vi för er, för att också ni ska ha gemenskap med oss. Och vår gemenskap är med Fadern och hans son Jesus Kristus. Och jag ska säga att varje troende i Jesus Kristus som har helig ande i hennes liv är en vittne. Även han är i Arboga eller Förberg eller i hela världen. Varje troende av Jesus Kristus är vittnen för att han är en erfarenhet för vad Jesus gjorde hans och hennes liv. Jag ska säga att jag föddes i en plats i norra Pakistan var alla människor var muslim och är muslim. Min föräldrar sa till mig att kristen är som ber till statyer. De sa Jesus är son av Gud. Det är inte bra. Och de dricker öl. De är inte bra. Men vad hände? Sådana man kom att söka som är syndare och som var lost. Efter jag har klart min gymnasieutbildning i högskola. Sen min pappa och mamma sa vad du ska göra i framtid. Jag sa att jag skulle bli en snickare. Jesus älskar snickaren. Så för ett år jag jobbade med en lärare att jag måste lära hur jag kan bli en snickare. Efter det, min pappa jobbade i en stad i Pakistan 12 kilometer fara från våra hem. Men han jobbade i presidenthus. I nära presidenthus där var en kristen institution. Och min pappa sa att där är
en min kompis, han är muslim, men det institution är kristen institution. Och där de behövde en snickare. Om du tycker om det, du kan jobba som snickare på morgonen, du kan gå med mig. Jag gick där och där var en rektor av skolan och hon sa att det lite pojke ska jobba. Bara 23 år gammal jag var på den tiden. Jag sa ja, jag ska jobba. Det är en lång story, men jag ska säga. Jag började jobba där och för 6 månader jag jobbade. Men min föräldrar sa att bli försiktig, de är inte bra människa. Jag sa inget problem, jag har muslimblod och jag ska tänka att hur de är. Men när jag var där, jag trodde i mig själv att jag är sant för att jag är muslim. De är inte sant, de är lurar och löst. Men jag är som Gud älskade mig och oss, alla muslimer. Men när jag var där för 6 månader jag jobbade där, jag ser ingenting att de ber till statyer. Där var ingen statyer i deras kyrkan. Prisa Gud, det var första kyrka i mitt liv. Jag ser att där var inte statyer. Nummer 1. Och nummer 2. Jag ska säga att jag inte ser även en kan eller flask av öl där i 6 månader där de är dricker. Nummer 3. Jag inte ser det där var flickorskola, jättehögskola och jättebra, jättedyrt. Men jag inte ser även en signal att de är inte bra människa. Nej. För 6 månader jag jobbade där. Sen jag kom ihåg där jag tänker om jag är sant, men jag tänker om jag inte. De är sant. Nu, jag vet lite om evangeliet och vad Jesus lärde oss. Att deras liv var salt av jorden och ljus för världen. Och det var första steg att jag öppnat lite mitt hjärta. Att jag måste veta mer om deras religion, kristendom. Efter flera månader, min mamma blir sjuk. Så ni är mina vittnen. Om vi pratar eller blir tyst, våra liv kan bli en vittnen för andra människor. Samma det var för mig. Andra sak. Min mamma blir sjuk. I hennes lungor var vatten. Vi gick till jättehög och bra läkaren och sjukhuset. Men en dag läkare så kom hit alla familjen. Vi sitter där och han sa vi tycker om att där är inte hopp. Du måste få hennes boka till hem och servera henne för att hon är samma gäst i världen för flera dagar. Det var jättetråkigt för oss att höra det nyheter. Men det var, vi gör det. Vi kan boka och för 50 för 15 dagar ingenting hände när min mamma var i hem. Efter 15 dagar jag gick igen till skolan var jag jobbar som snickare. Där var en kristen kvinna. Hon sa, hej Navid, hur är din mamma? Jag sa,
Hon hälsa är inte bra. Läkare sa att hon ska dö. Där är inte hopp. Hon sa okej, sitt här. Jag sitter där och sen hon sa, Navid, lyssna på mig vad jag ska säga till dig. Hon var kvinna. I Pakistan bara 2%, 1% är kristen. Men hon var frimodig. Och hon sa till mig, sitt här, men lyssna vad jag ska säga. Jag vet du muslimer läser en bok. Hon vad säger om Koran. Hon sa att jag vet det där är Isa al-Masih, Jesus Kristus, är en person som läkade sjuk människa. Vi har också en bok, det är Bibeln, och har skrivit att han kom från himlen till jorden och dö på korset för synder och sjukdomar för alla människor i världen. Och han tar allt våra synd på honom. Han dog. Men story inte slutar här. Men börjar. För att hon dog. Men efter 3 dagar. Han stod upp. Han uppståndelse. Och nu han är livet. Samma under som gjort i världen när han var fysiker i världen. Samma under och mirakel han gjort även idag. Varför? Eftersom han livet idag. Så för att jag ska säga till dig. Om du har det bok. Det är bra. Om du har inte, här är bok. Hämta till hem. Läsa från. Ingen problem varifrån du ska läsa. Läsa lite. Och sen du ber för din mamma. Samma muslimer ber. Och när du ska be. En mening måste använda i din bön. Så att, Allah. I Jesus namn. Kom. Och läkade min mamma rätt nu. Hela honom rätt nu. Det är möjligt för det eller inte? Jag sa, ja det är möjligt. Hon knält ner på där plats samma tid. Och hon sa, vad tid du ska be? Jag sa att 6 på kvällen. Han sa, samma tid när du ska be med för din mamma, där jag ska be för din mamma här 6 på reg. Hon var passionerad kvinna. För att hon sa till mig, han vittnade till mig att vem Jesus är. Jag gick till hemland, i hem, det är en jättelång story. Jag gick i hem, jag läste från Apostlagärningarna. Sen jag bedde för min mamma. Och samma muslimer ber. Men i min bön, jag sa, Allah. I Jesus namn, kom och helade min mamma läka henne rätt nu. I Jesus namn. På det tiden, jag tror att jag måste inte sluta be. Inte amen. Jag måste fortsätta be och be och be. Så jag fortsatte det. Men efter flera minuter, jag sa amen. Men i det bönen, tårar var kommit från min ögonen på min ansikte. Helige Ande jobbade i mitt liv. Och hennes läkade kraft jobbade i mitt mammans liv. Efter 5 till 7 minuter. Hon stod upp från sängen. Hans ögon var stängd. Och nu hon stod upp från sängen. Gick till köket.
och jobbade med min syster och min brors fruar. Det var en mirakel och under Jesus gör i mitt mammans liv. Och det var en utmaning för mig att veta vem Jesus är. Vem han är. En kvinna var vittnen av Jesus Kristus. Hon berättade mig vem Jesus Kristus är. Jag hade mycket böcker efter det för att jag tror att jag måste veta vem Jesus är. Men en gång min pappa han skrivit en nyhet i nationaltidningen att min son blir kristen. Så vi har ingen relation med honom mer. Du måste gå ut från våra hem. Du kan inte leva här i våra hem. Det var en nationaltidningen, där var en nyhet. En det här, de gör det. Sen för ett år jag var i öknen. Men jag ska säga tack Gud för det öknen. Jag har lärt mycket på den tiden. Some of oss skulle bli rätt nu i öknen av liv. Men det är tid när Gud jobbar i våra liv. Efter ett år jag gick till en kyrkan, träffade en präst och han sa att varför du är här? Jag sa jag måste lära om Jesus, kan du hjälpa mig? Han sa nej, det var en katolska kyrka. Och han sa där är många muslimer kom hit också att jag skulle bli en kristen. Och sen de säger vi behöver gifta och vi behöver jobba och mer och mer och mer. Nej, jag kan inte hjälpa. Men jag sa att jag bara behöver Bibeln uppgiften, jag behöver ingenting. Om du kan hjälpa. Han sa, jag säger till dig, du kan komma våra kyrkan på söndag, men jag kan inte göra ingenting. Jag gick där på söndag. Det är också en lång story. Men sen, där var en person sitter på bakom till mig och han säger mig att jag kan inte göra samma sak som andra gör. Så han sa att han vet inte varför, han vet inte hur sitter på kyrkan och hur ber till Gud. Så när gudstjänst slutet, han kom ut och han sa, hej min bror, stå här. Du vet inte hur vi kan sitta i kyrkan och hur vi ber? Jag sa, nej jag vet inte. Din förälder inte lärde att hur vi kan sitta i kyrkan och ber. Jag sa, nej jag vet inte, min förälder inte lärde mig att hur jag kan sitta i kyrkan. Han inte frågade mig vem de är. Men han sa att jag måste gå med det och jag ska fråga det. Han kom med mig och sen han sa, okej, vad storyn är. Så jag berättade från A till Z att vad hände i mitt liv. Sen han sa, nu jag vet. Jag ska hjälpa dig. Han träffade en präst och han sa till honom om mig. Så på kvällen det präst kom till mig och han sa, du måste bo i mitt hem och vi ska börja bibelstudier tillsammans. Vi var tillsammans och när vi började bibelstudium från Johannes evangeliet. Och när vi var i kapitel 14 och vers 6, du vet vad skrivet där. Men var Jesus Kristus säger, jag är liv, väg och sanning. Ingen kan komma till Fader utan mig. Det är min översättning. Och det vad jag säger. Men det är
sanning, det är skrivet i Johannes 14:6. Han sa till mig, 34 år förut, jag var i samma andlig plats var just då idag. Jag var också muslim. Han sa till mig, men nu jag är troende Jesus Kristus. Men jag ska säga till dig, du är muslim, men berätta mig, svara mig, var du ska gå om du dör idag. Jag sa, jag vet inte, bara alla vet, någon vet. Han sa, nej, vi vet var vi ska gå. Så han sa, gå till din prästen, islamic prästen, och fråga dem att vad deras svar är. Så efter 10 dagar jag kom tillbaka till prästen och jag sa, min hand är tomt, jag har inte svarat på din fråga. Så han sa, lyssna, Jesus Kristus är bara väg. Bara väg. Där är ingen annan person som kan hjälpa oss. Jesus är bara väg att du kan komma till himlen när du ska ta emot Jesus Kristus, att han är min frälsare. Det är tid för det. Det tid skulle komma inte en gång till. Nu du kan besluta om det behöver, om du tycker om. Det var 8 oktober 1984 när jag ger mitt hjärta till Jesus Kristus. Och nu någon frågar mig var du ska gå om du dör idag. Min svara bitet nu. Jag ska säga, jag ska inte dö. Jag ska sova i Jesus Kristus. Det Paulus säger till Thessalonike troenderna och som andra plats. Jesus sa om Lazarus att han sover. Så de som är i Jesus Kristus, de sover och jag ska sova i Jesus Kristus. Jag har garanti att om jag går fram dit jorden, jag skulle bli med min Jesus Kristus och himmelska Fader. Det jag har garanti och surety grundade på Guds ord. Efter det jag gick till i bibelskola och för 3 år i Pakistan, sen i Singapore för en andra ledarskapsutbildning och som andra sak. För 25 år jag jobbade i Pakistan med den baptistkyrkan. Inte samma präst, men jag var predikant i hela Pakistan. Jag är mer evangelist. Och när jag var där, jag vet att vad muslim tänker, vad är deras frågorna. Så jag skrivit 18 böcker för hur man kan bli en vittne för muslimer. Och frågorna är muslimer, för att mitt bakgrund var det. Så varför det hände? En kvinna vittnat för mig. Kristen liv var en vittnen för mig. En pastor sa att bara Jesus Kristus är väg till himlen. De 3 saker var jätteviktigt för mig, för mitt liv, för min framtid. När det liv på jorden ska sluta efter det. Sen från 1987 till 2013 jag var i stora stad i Pakistan. Jobbade där med olika kyrkor. För mig alla är kristen i Pakistan. Alla kristen denomination. Inte katoliska, inte protestant, inte pentekostal, jag vet inte, men jag vet de är kristna och de behöver mitt hjälp. Att de skulle bli en ljus av världen. Så jag gick där, de är mig, jag gick där och jag hade en kurs på evangelisation. Att hur vi kan evangelisera till muslim människa. Så sen står som böcker och översätter 100
4 böcker från engelska till urdu i Pakistan för urdu-människa. Sen i 2014 en sak händer när muslimer vet att han är nummer 1, han var muslim, och nu han är kristen och han måste döda. Så i 2014, där är en lång story till 2014 och vad hände i mitt liv. Men där var som personen som sa att vi kan hjälpa dig. Min familj, min fru, min 2 barn, när jag var i bibelskola, det tiden jag gifte sig. Men efter det, min fru och min båda barn var i Pakistan, är i Pakistan även nu. Men när 2014 jag kom hit i Sverige, jag ger mitt, jag ansökade att jag ska stå här i Sverige. Så i 2015 jag hade min medborgarskap och sen jag började jobba med UM från 2016 kanske. Sen jag kom hit i Arboga, där i Arboga och började jobba där. Vi har en små kyrkan, det heter Artagårdskyrkan, det heter IFK och Kakomenia tillsammans. Men vi har ungefär 60 till 80 människor varje söndag tillsammans i våra församlingar. Jag är bara medlem av det församlingen och en medlem av styrelsemötet också av det kyrkan. Men på den tiden, när från 2016-17 till nu, när jag är här, jag jobbar med UM, men Alliansmission stödjer till UM och sen de stödjer till mig. Men när jag är här, jag jobbar online mycket, livprogram på Facebook. Över 1200 videos är i min YouTube-kanal och över 600 en andra YouTube-kanal. Där är flera böcker jag har kommenterat, Bibelboken. Jag har mitt eget webbsida som heter newlife.institute. Och där är online urdu språkkurset, bibelkurs för muslimer. Där är uppenbarelsebok. 6 år jag kommenterar om uppenbarelsebok i urdu. Så nu där ligger hela bok på mitt webbsida. Det är i urdu. Plus där är ljudmeddelande också på mitt webbsida. Apostlagärningarna, hela bok, audiomeddelande är på min webbsida. Johannes evangeliet, hela bok är på min webbsida. Inte bara jag läste, men det är flera år jag jobbade på det. Vers och vers kommenterade jag. Och det är på min webbsida. Och nu jag jobbar på Daniels bok i Gamla testamenten. Jag började förra veckan. Och första Johannes brevet jag jobbat. Plus vi har en TV-program. Det är för bara muslimer. Det heter Zindagi. Men alla länkar är på min webbsida om du ska ha intresserad. Du kan se där. Plus många muslimer och kristna gör som online-kurs på min webbsida. Och Gud öppnar dörren för mig, inte bara här i Sverige, men jag går ut i hela världen, många olika länder. Och Gud öppnar dörren att jag går och delar evangeliet med andra människor och har som utbildning i olika kyrkor. Förtroendena är hur vi kan bli vittnen för muslimer. Så där är mer
jag kan berätta, men jag tycker om det är bra för idag. Men utan vad jag sa idag, vi måste tänka lite om oss. Nu drar många muslimer från olika länder här i Sverige. Från Syrien, Irak, Iran, flera från Pakistan, Afghanistan. Som kanske jobbar med det, som sitter där, jag vet inte. Men vad vi gör för dem. Jesus sa att du skulle bli min vittnen. Det var inte bara för första 100 året troendena. Det är för idag också. Att vi måste vittna muslimer att Jesus älskade. Han dör för det och uppståndelse. Han är bara väg. Men förut, hur var våra vittnen för muslimer? Det tar tid att vi måste tänka. Är vi ljus för världen? Är vi salt? Vad är resultatet av våra vittnesbörd? Det tid skulle komma inte en gång till. Vi måste bli försiktiga nu. Det är omsorg att vi lost våra vision. Men muslimer har en vision och passion och jobbar. Att inte idag, den en dag skulle komma att hela världen skulle bli muslim. De jobbar på det. Vad vi gör, vi säger helige ande i mig. Tack Gud, det är jättebra. Vi sjunger sång om hans nåd och kärlek. Men när vi ska gå ut och sjunga och berätta till andra människor att Jesus älskade. Om ni behöver hjälp i framtid, jag kunde komma hit och hjälpa att hur vi kan dela evangeliet med muslimer. Gud välsignade alla. Tack för din stöd, tack för din bönen och tack för din hjälp. Ha en bra dag idag. Tack så mycket.